Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Och då är det så att vi har fortsatt stängda dörrar och jag tänkte det kanske inte behövs vid åklagarens frågor. Nej, det tror du förmodligen inte behövs. Så då tar vi bort det beslutet om stängda dörrar och då är föret igång och det är åklagaren som inleder. Varsågod. Ja, tack. Då tänker jag Eva att du också ska berätta vad du jobbar med, hur länge du har gjort det och på vilket sätt du har kommit i kontakt med Marlene i ditt jobb. Ja, jag började jobba som enhetschef för barn- och ungdomsenheten 2016 och innan det så jobbade jag som socialsekreterare på samma enhet från 2008. Jag och Marlene har inte haft jättemycket kontakt. Det har varit mest via mejl i början där när du lämnade klagomål på olika saker. Och det var inget konstigt med det. Det kan man alltid göra. Men sen har det ju blivit efter det här omhändertagandet då, med de här att jag har blivit uthängd i sociala medier. I samband med det så har jag slutat att svara i de telefonsamtalen för att det har varit väldigt obehagligt att bli uthängd i sociala medier. Så vi har inte haft jättemycket kontakt, det har mest varit mejlledes. Så vi har nog inte ens träffats någon gång, tror jag. Men det har ju, eftersom jag blev uthängd i sociala medier där jag blev anklagad för att vara pedofil och maffiaboss och alla de här sakerna som du har rabblat upp här så bestämde jag mig för att då ska jag inte ha någon kontakt med henne alls. Då gör jag den här polisanmälan och då är det bättre att våran socialchef får ha kontakterna om det skulle behövas kring saker som ska tas av chefsnivå då. Men det har inte varit någonting sånt utan det har ju varit handläggarfrågor så länge du har varit ett ärende hos oss då, så är det ju socialsekreterarna som har haft kontakten. Så vi har inte haft särskilt mycket kontakt. Nej. Men kan du förklara då varför, hur kom det sig att just du blev utlagd pedofil, maffiaboss, på vilket sätt? Jag antar att det är för att hämnas på det här omhändertagandet. Jag är ändå enhetschef och varit involverad i de här förslagen till beslut som vi ger. Det är ju sen förvaltningsrätten och ja, förvaltningsdomstolarna som tar de besluten sen. Men vi ger ju förslag till beslut och det är väl för att hämnas på det då. Jag är ändå enhetschef för de här socialsekreterarna. Så jag antar att det handlar om det. Mm. Men det är inte du själv som har skrivit under besluten och så, utan det är... Jag måste tänka efter om det är något beslut jag har mandat att fatta. Nej, jag har inte skrivit under något beslut. Utan det är ju politiker som skriver under besluten som sen går till domstol. Men att det är socialsekreterare som lämnar förslag till beslut. Och då kan det vara deras namn som står på utredningar till exempel. Mm. Ja, precis. För hur känner du till med Frida och Jessica? Hur har det varit med deras namn och sånt där i beslut? Ja, de finns ju med i förslagen till beslut och de finns ju med i utredningsdokument, andra journalanteckningar och allting som handläggs så står ju deras namn med. De är ju med överallt. Mm. Och ja, jag har ju visat upp lite pedofil och maffiaboss och sånt där. Kan du berätta någonting om hur har du fått kännedom om det och... Hur har det påverkat dig på något sätt? Ja, men jag tror att det var jag som upptäckte det här med Mora anslagstavla. Men nu kommer jag inte ihåg, eller så fick jag det av någon. För det var så vi upptäckte att vi finns med på olika sätt. Och då var det någon annan sen som såg att det var utlagt på något av de här medierna. Nu minns jag inte vilken det var första. Facebook, YouTube eller TikTok. Jag kommer inte ihåg i vilken ordning det var. Men då såg jag ju de här bilderna där det var utlagt bild på mig och mitt barnbarn. Och där det står att jag omhändertar barn på falska grunder. Jag kidnappar barn. Och sen har det varit kommunikationer, livesändningar hela tiden där det kommer fram sådana här saker. Och i början så tittade jag lite på det här. Men jag har reagerat som många andra gör att för att skydda mig själv så kontaktade jag säkerhetssamordnaren och bad honom ha koll på det här. För jag vill inte höra mer av det här. Det påverkar mig tillräckligt mycket ändå. Så därför har han
sparat material och tagit skärmdumpar och sånt här då, så att vi ska slippa vara och se och höra det här dygnet runt i princip. Och ja, du säger det är livesändningar och sånt, så det som vi har sett är skärmdumpar från livesändningar, eller är det? Ja, det vet inte jag riktigt. De här som jag har sett, de här tre bilderna som jag såg själv då, som jag har gett till Fredrik som också var med i det här materialet, där var det bilder på TikTok, har jag för mig att det var. Och bilderna är hämtade från Instagram, mitt Instagramkonto. Och sen har vi ju sett att det är livesändningar, hört livesändningar. Utöver det sen då. Och du har sett någon, sa du. Har du någon uppfattning om hur många... många är det som följer de här livesändningarna? Ja, men det är ju jättemånga. Och det, så fort... alltså, Marlenes konton stängs ju ner ganska ofta för att hon själv säger saker som gör att kontorna blir nedstängda. Och då startar hon ju upp ett nytt. Och vid något tillfälle har jag sett ungefär 1000 följare. Igår var det 4165 följare på hennes TikTok-konto där hon egentligen driver den här desinformationskampanjen mot socialtjänsten som är illa nog. Folk vågar inte söka hjälp hos oss. De blir ju rädda för oss. Folk blir skrämda och tror att vi kidnappar barn. Och att vi är maffia och vår socialchef är maffiaboss och sådana saker, säger hon ju live. Då kan vi vänta lite med frågeställningen. Ja. Är det någon fråga? Vi måste gå på toalett. Ja, vi behöver ha en paus, är det det du säger? Ja. Mm. Men då gör vi så här att vi tar 5 minuter och det gäller samtliga då. Eva Byström sitter på inspelningen igen och det är åklagaren som fortsätter. Varsågod. Ja, tack. Jag minns inte riktigt vad som var nästa här. Men utav det här då som du har fått till dig och som vi har tagit upp, vad har varit jobbigast i den här? Ja, men det är ju dels det här blir jag uthängd i media då, som pedofil och maffiaboss och att jag omhändertagit barn på falska grunder och allt det här. Det påverkar ju mig som Ursäkta individ. Ursäkta mig, vad är det för någonting? Marlenes dator har slutat fungera, om den går att sätta på igen. Som ser. Skärmen framför henne? Mm. Man trycker här. Ja, nu blir det blått i alla fall. Ja, nu. Ja, jättebra. Då fortsätter vi. Varsågod. Ja, det som var jobbigast, uthängd, pedofil, media och maffia. Eller vad sa du? Vart var du? Ja, men de här och falska anklagelser om att vi omhändertar barn och att vi kidnappar barn och säljer barn och att jag har tjänat pengar på att sälja barn och såna här saker. Det är ju hemska anklagelser att få och det påverkar mig som individ. Och det påverkar också mig i min yrkesroll som tjänsteman som jobbar med de här sakerna. Där vi ska ha ett förtroende från allmänheten att hjälpa barn och familjer. Men det påverkar också mig med mitt privata företag. Jag kan ju inte gå ut. Jag har ju fått tagit bort alla mina kontaktuppgifter på nätet och så. Och kan inte driva mitt företag och knyta nya kontakter för att kunna jobba med det då. Som jag har som en sidoverksamhet. Det får ju ligga. Vilande. Så det påverkar mig på flera plan. Det påverkar mig också i min roll som chef att ta det här arbetsmiljöansvaret för mina medarbetare som råkar illa ut för sådana här saker också. Då. Mm. Så det är på flera plan. Och har du drabbats av att andra har kontaktat dig med anledning av de här sändningarna på något sätt? Eller har du... Ja, för min del så har ju folk kontaktat mig och talat om vad Marlene lägger ut för någonting om socialtjänsten och tycker att det... Ja, men någon har ju sagt att det är farligt att ha invånare i Sverige som beter sig på det här sättet. För familjer blir ju rädda för socialtjänsten när man utmålar oss för att vara sådana som kidnappar barn och att vi är korrupta, socialtjänsten är korrupt och sådana här saker. Senast nu på Vasaloppet var det en som kontaktade oss som där man hade sett hur Marlene har filmat sitt utbrott mot socialtjänsten. Så det kommer lite nu och då. Kvinnojouren har också kontaktat oss med samma sak. Men det är ingen som har kontaktat mig och säga att vi är korrupta eller att vi håller på med olagligheter. Utan mer tvärtom att folk har reagerat med civilkurage att det här borde stoppas. Mm. Och sen tänker jag bara lite kort, för ditt förhör nämnde lite grann det här om... Det är så att Marlene har ju inte vårdnaden vad jag förstår då. Nej. Och det är ett tingsrättsbeslut. Ja. Har det liksom påverkat era möjligheter att kommunicera med Marlene? Ja, det har det ju gjort. Kan du bara utveckla det lite grann?
Ja, nej, men vi får ju bara prata med den som är part. Och den som är part är ju den som är vårdnadshavare. Och efter att Malene har fråntagits vårdnaden om barnet, vilket är en familjerättslig process som inte vi ens jobbar med, men då får ju vi inte berätta saker för den som inte är vårdnadshavare om inte den andra vårdnadshavaren godkänner det. Och det gör inte den här andra vårdnadshavaren. Vi får inte berätta någonting för Malene. Och då är det det vi har att rätta oss efter. Mm. Så det är en anledning till att ni har inte kunnat helt enkelt kommunicera? Nej, inte sen Malene fråntogs vårdnaden om sitt barn. Vet du när det var? Eller? Nej, det kommer inte jag ihåg. För det är ju inte något som vi jobbar med på vår enhet. Det här är ju familjerätten. Jag förstår. Nämnd, så jag vet inte riktigt när det var. Nej, det var inget ni var inblandade i. Men det har ju varit ett tag. Jag kommer inte ihåg. Mm. Jag ska se om det var något mer här. Ja, du har ju varit inne lite grann på att påverka medarbetare, men dina två medarbetare som är här idag då, har någon kort, kan du kort bara beskriva hur det har påverkat dem, det du har sett utifrån din chefstjänst? Ja, men det är ju såklart jobbigt att bli påsprungen på gatan på det viset och att man skriker att man har kidnappat ens barn och sådana här saker. Det är klart att det blir jobbigt, och det blir också jobbigt att bli uthängd i sociala medier på det viset. Man kan ju inte försvara sig mot det. Så det är klart att man mår dåligt, och jag tror att de här två kollegorna har mått olika mycket dåligt beroende på vad det är som har hänt då. Och det blir ju också större påfrestning när man bor i Mora och riskerar att träffa på Malene på gatan på det här sättet. Ja, tack. Ingen mer fråga. Mm. Annika Björk, varsågod. Ja, tack. Hej, Eva. Ja, lite repetition här då. Det är för som sagt det är Frida och Jessica som har haft den dagliga kontakten, om man säger, med Malene. Har du varit deras chef hela tiden? Ja, så länge de har haft det här ärendet. Hur funkar det där liksom? Bollar de frågor med dig dagligen eller ibland? Eller hur involverar du var i Malenes ärende? Ja, det är i första hand första socialsekreterare man bollar ärenden med. Det är de i första hand. Och vem är första socialsekreterare i det här fallet? Är det någon här? Eller det är ingen i det här rummet. Det är ytterligare någon annan. Ja. Är det ändå första? Är den mellan dig och Frida och Jessica? Ja. Ja, okej. För sen så sa du, det vet jag hur det fungerar, att det är ju ett utskott som skriver under en ansökan om LVU. Men har du skrivit under några beslut gällande Malene? Jag måste tänka efter så att inte säga fel. Jag tror inte att jag har skrivit under något beslut. Jag är osäker. Mm. Jag vågar inte helt säga. Men din kontakt med Malene har varit ganska sparsam under de här åren egentligen. Ja. Ja. Mm. Jag tror inte jag har så många fler frågor till. En fråga skulle jag ställa. Jag företrädde Malene i det här vårdnadsmålet. Hon förlorade vårdnaden i september. Så att det var ett halvår ganska prick efter omhändertagandet. Och det är vi väl medvetna om alla hur det funkar när man inte är vårdnadshavare. Men det här halvåret fram dit, när Malene ändå har varit vårdnadshavare, vad har ni för kutym, om man säger allmänt, när ett barn omhändertas men fortfarande vårdnadshavare med information? Har ni några allmänna riktlinjer, om man säger, i socialtjänsten, eller är det också en bedömning som görs? Ja, vi gör ju alltid bedömningen utifrån vad som är bäst för barnet, men vi har ju haft kontakt med Malene genom socialsekreterarna, precis som Frida beskriver här, och försöker att få Malene att ta emot stöd och hjälp från psykiatrin. Vi har jobbat ganska mycket med det, och sen jobbar vi efter den här krisstödsmodellen också. Det var ju därför de här två familjebehandlarna var kvar hemma hos Malene i samband med omhändertagandet, och det är en modell vi jobbar efter där man ska ge stöd i samband med såna här händelser. Men sen också stöd efteråt då. Så det har vi ju jobbat med. Mm. Ja, jag har ingen mer fråga. Jag tänker så här, det här som Malene har hållit på med, har hon någon gång liksom uppfattat det som att det är ett rop på hjälp? Att hon faktiskt inte får hjälp och att det finns, även om de har tagit vårdnaden? Ja, precis. Den frågan kan vi ställa. För det är vi alla väl medvetna om, den här livesändningarna och att Malene är aktiv på sociala medier. Precis, har ni uppfattat att det tänkte någon gång att, som Malin säger, att det är ett rop på hjälp, att kan vi göra någonting mer? Att det rop på hjälp på vad? Ja, även om det inte alltid kanske blir bra, de här livesändningarna och så, att man ändå, har ni ändå gjort bedömningen någon gång att det här är en person som mår dåligt, som
är i behov av mer hjälp, att ni har analyserat, kan vi göra någonting mer? Ja, det har vi ställt frågan till Marlene och då har vi ju blivit utskällda också livesänt när vi föreslår hjälp med psykiatrin till exempel. Det är ju väldigt känsligt att säga. Så det finns säkert sparat någon ljudfil från Fredrik kan jag tänka mig, om man nu har sparat någon ljudfil, jag vet inte. Men vi har ju försökt att tänka att Marlene behöver hjälp och stöd, absolut. Mm. Men för jag tänker, om man ställer frågan, att även om de har tagit vårdnaden så har ju de en skyldighet att ge hjälp och stöd till Marlene. Och jag undrar vilken hjälp och stöd hon då har fått. Och om det nu kan vara så att det här som hon har gjort är ett rop på hjälp, vilken hjälp har ni gett henne då även om hon har tagit vårdnaden? Det är det jag undrar. Annika, kan du omformulera den frågan? Jag vet inte om jag uppfattar som att frågan är så att, för du säger att ni hänvisar till psykiatrin, men du får säga om jag uppfattar det rätt av Malin, att har ni gett någon hjälp eller har det bara varit att hänvisa henne till psykiatrin? Vi har ju pratat, jag är inte insatt i ärendet så att jag kan redogöra exakt för på vilket sätt vi har erbjudit hjälp, men det har ju också varit via oss. Det enda vi kan göra när det gäller psykiatrin så är det ju att hjälpa henne och ta de kontakterna. Men vi har ju också erbjudit stöd och hjälp från oss inom socialtjänsten. Men för exakt det hur... Ja, för det är det. Vilken stöd jag är det som frågas, tror jag, om ni har gett hjälp. Och vilken stöd jag tänker hjälp? Att det kan ju ofta upplevas som en kränkning att hänvisa någon till psykiatrin, att du är sjuk och dit. Men upplever du att ni från socialtjänsten har gett hjälp utan att blanda in psykiatrin? Ja, vi har ju erbjudit stöd och hjälp och det är ju det som vi har jobbat med. Det började ju redan med krisstödet i samband med omhändertagandet. Men sen det gäller också att den enskilde vill ta emot hjälp och stöd. Det är ju ingenting man kan tvinga på en vuxen människa. Är det någonting mer än det här krisstödet som hon har fått hjälp? Eller är det... Ja, jag har uppfattningen. Jag är inte som sagt var handläggare, men jag har uppfattningen av att vi har erbjudit hjälp och stöd efter det. Ja, sen hade jag en till fråga. Jag tänkte det här när hon talar om desinformationskampanj. Jag tänker så här, det har ju inte undsluppit henne att det har kommit fram mycket information och utredningar på att det brister på alla nivåer när det gäller myndigheter som socialtjänsten och barnavården och så. Så tänker jag, vad är syftet med att säga en sån sak när hon har den kunskapen? Och kan det ligga någonting också i Marlene då att vilja föra fram, som till exempel en visselblåsare, de här bristerna som redan finns ute i samhället? Och att det är... Annika Björk, kan du omformulera den frågan? Ja, det är en lite allmän fråga så mer. Så jag har lite... Jag köper resonemanget, men jag har svårt att få in den just Marlenes fall. Kanske. Hon kanske också vill informera och kanske vill stoppa de här bristerna, att det kan vara en... Jag frågar då som jag uppfattar att frågan är, för att jag upplevde också på dig Eva, att när du säger desinformationskampanj, ett svårt ord, att det blir, det jag utgår från Malin vill komma till, att det har ju kommit en utredning och så från regeringen att det brister, det finns på alla mycket nivåer. Brister, att det är på alla nivåer. Ja, hos socialtjänsten. Jag har svårt att få in någon specifik fråga i just Marlenes fall. Och jag tänker det är ju så att Marlene ska själv få möjlighet att ställas frågor till, och där får man ju andra möjligheter som Annika Björk är väl medveten om, att ställa frågor på sånt som dyker upp i förhören. Så att det tänker jag att det den möjligheten finns. Det är ditt förhör, Marlene, tror jag blir. Jag tror att det passar bättre. När blir mitt förhör? Det blir efter målsägande förhören, då blir det din tur att prata. Ja, någon ytterligare fråga? Nej, tack. Bra. Åklagaren? Nej. Och då är det förhör med tilltalad, och då är det så här att vi har 4 stycken åtalspunkter, och det du ska göra, det är ju att börja med att fritt berätta din syn på de här olika händelserna, och du väljer själv i vilken ordning du vill ta dem, men det är de vi utgår ifrån när du ska börja lämna din fria berättelse. Precis. Vi börjar så här att socialtjänsten berättar att de anmäler mig utan någon skäl. Och det tycker jag absolut att det inte stämmer. Hur kan ni skriva i er anmälan att ni anmäler mig, att jag har lagt bilder på er på massmedia utan någon skäl, när ni har tagit mitt barn med falska grunder, med lögner och trakasserier? Hur kan det vara utan skäl att jag har lagt bilderna på er, att jag har vänt mig till TikTok? Ni vet att min son bor på väldigt lämpliga platser just nu.
ni vet om detta för att jag har meddelat er. Jag har skickat bilder, ett brev till er. Jag har förklarat att min son bor med olämpliga folk, det vet ni. Men ändå, varför gör ni ingenting? Att ni inte känns över att ni krigar? Jag tycker att Marlene ska rikta sig till rätten. Ja, ja, det är så att du ska prata till mig. För du ska ju berätta för mig och den övriga rätten här hur du ser på de här anklagelserna som är riktade mot dig. Jag ser på det på en väldigt katastrofsätt. Jag mår väldigt illa av detta. Jag mår illa till mods. Det märks i min röst att jag mår illa till mods, både av att sakna mitt barn, att veta att min son befinner mig i sådana folk, att jag tappar hakan på att hur vågar de ändå försöka vilja döma mig i det här fallet när de rycker bort mitt barn från mitt hus, från med våld. Jag har lämnat papperna till er, till dig, med bevis på alla blåmärken i min kropp efter omhändertagande. Att de säger att Frida till exempel säger att hon har blivit sjuk efter att jag har frågat henne om min son. Att hon tänker på hennes mående istället att tänka på vilket sätt hon har tagit min son ifrån mig. Ni har brustit. Ni har ljugit. Ni har placerat mig i ett våldsamt plats. För att se min förälder förmåga. Så jag mår illa till mods av det här ni gör mig. Och ni kommer hit och säger att ni som blev sjuka. Ni säger att jag hon säger Eva. Hon säger att vi kom till en psykisk sjuk mamma för att omhänderta hennes barn. Hur kan hon säga så? Och jag tänker det vi ska prata om här nu, det är ju egentligen det som åklagaren börjar med att läsa upp. Och det handlar ju om att du ska ha publicerat inlägg på det som vi har gått igenom och tittat på de här skärmdumparna och sådana saker. Och vad vill du säga om det? Om du ska berätta fritt om det? Det är så att om de hade jobbat på rätt sätt, om de inte hade placerat mig i ett våldsamt plats, om de hade gjort på viset som står i socialtjänstens lagen, så behöver det inte komma så långt som det har kommit. Jag älskar min son. Jag tänker inte bli tyst. Jag tänker att fortsätta med TikTok tills att de tänker agera och ge tillbaka min son. Ge tillbaka mitt barn. Ta tillbaka barnet där ni placerade honom för min sons liv. Och sen har vi ju en händelse den 5 augusti som är beskriven här när du ska ha följt efter då Frida Rydenfalk. Vill du berätta någonting om den händelsen? Ja, det vill jag. Det stämmer inte alls. Det är långt nu det hon berättar. Hon berättar att jag har förföljt efter henne. Det är så att jag stod i gågatan och demonstrerade och det avslutade jag. På väg hem till mitt hem så ser jag Frida kommande framför mig och då börjar jag fråga henne högt: vad är min son? Varför jobbar ni som ni vore maffia? Varför ljuger ni om mig? Och sen börjar hon springa i samma väg som jag var redan på väg hem. Så att jag har förföljt efter henne, det är en lögner. Det stämmer inte. Ni borde ta ansvaret och tänka på en 5-årig pojke. Varför placerar ni min son där för att straffa mig? På grund av jag demonstrerar mot er. Varför? Tycker ni att den här är bättre än mig? Varför, snälla ni? Varför har ni inte barn? Är ni inte mamma? Ska vi göra så att då har du fått berätta lite kort om de här publiceringarna, du har fått berätta kort om det här 5 augusti. Ska vi låta åklagaren ställa lite frågor till dig? Mm.
Jag fortsätter där då på punkten 4. Du sa, du nämnde maffia, sa du ju själv nu. Jag undrar, sa du någonting mer som du minns? Jag minns inte något mer än så. Nej. Kan du uttrycka att hon skulle ha kidnappat ditt barn? Det som har hänt i mitt fall. I mitt fall, jag ser inte som detta som omhändertag. För att till exempel att göra ungefär 10 blåmärken i min kropp och hota mig. Ge mig ditt barn, annars tar jag polisen. Annars tar jag det med våld och tvång. För mig det är inte att omhändertag till barn. Att säga att barnet var här i min arm. Och så kommer en polis på 2 meter och hotar mig. Är det om han tar ett barn? Min son älskar mig. Han älskade inte att höra det ifrån er. Ja, precis, jag har förstått att du uppfattar det som en kidnappning. Och det har du uttryckt på sociala medier, vad jag förstår. Men jag tänker, sa du det nu muntligt vid det här tillfället också? Minns du om du uttryckte det så? I det där tillfället, när jag träffade henne. Ja, precis. Jag kommer inte ihåg, men det är ingenting som jag gömmer om. Jag säger det idag, att det låter, det ser inte ut som ett omhändertagande utan en kidnappning på mitt barn. Och en kidnappning, värre en kidnappning, för att ni försvann med min son, att ni inte känns. Jag tänker att du kommer få fortsätta prata mer om det sen också. Du kommer säkert få många frågor från din försvarare. Men jag bara tänker, om vi håller oss på just det här tillfället. Jag har förstått bakgrunden. Hur mycket människor var det där? Har du någon uppfattning om det? Ja, det var några stick. Hon ljuger. Hon säger att det var proppfull med människor i restaurang. Det är långt nu också. Det var inte det. Men det var folk där, eller? Var det folk där? Det var några stycken, men jag märkte inte det eftersom jag mår så illa till modis att ni ryckte bort min son med våld. Så jag har inte märkt att det var folk. Och har du en uppfattning om hur högt sa du det här? Jag pratade högt eftersom hon var, jag tror jag att hon var samma långt ifrån som den där vägen från mig. Här bakom? Ja, precis. Ja. Och då fick jag prata ordentligt högt så att hon skulle höra. Men eftersom hon var där så började hon springa. Ja, hur många... För att svara mig som vanligt. Hur många gånger sa du det här? Har du en uppfattning om det? Hur länge pågick det? En minut var det ungefär. Men som jag förstår det, försökte du följa efter eller skulle du den vägen? Det är min väg hem. Så hon dök framför mig. Så jag följde inte efter henne. Jag var på väg hem till mig. Och jag förstår ju att du upplever att du har en bakgrund. Du har dina skäl till att säga detta. Men jag tänker om utifrån, kan du förstå hur det här upplevs att få höra det här offentligt? Var det något du reflekterade över? Ja, precis. Hur det upplever jag att en gäng på 10 människor bryter mitt dörr utan att knacka på, ljuger till mig. När de kom in i mitt hus, jag fick panik. Naturligtvis jag började skrika. Jag började skrika för att jag visste att Frida har inte hört mig, har inte hjälpt mig, att ni placerade mig på ett våldsamt plats. Hur skulle jag reagera på när de bryter min dörr? För att ta min älskade pojke ifrån mig. Men vid det här tillfället så... Du tänkte inte på att det skulle kunna leda till obehag för Frida, så att säga. Eller förstod du att det kunde bli det, men du brydde dig inte. Eller du tycker att det du upplevt... Hur ska jag bry om detta när ni gör en riktig krig för mig? Mordkrig är det ni har gjort för mig. Att bryta i ens människans hus med poliser, med pistoler i media, handbojor, golva mig framför min son. Hur skulle jag reagera på det? Ni vet inte hur det känns att ha handbojor på sig samtidigt när man förlorar sitt älskade barn. Ni vet inte hur det känns. Nej, så är det. För att ni skulle komma hem till mig.
och golva mig ner framför min son. Har jag begått någon brott? Eller det var en lång nu? Ja, nej, men jag förstår den bakgrunden som du lägger fram. Vad som finns bakom, så att säga, hur du upplever och mår i det här. Men om vi går till de här punkterna 1-3 där. Det finns ju en bild, jag kanske bara lägga på den snabbt så att du kan få kommentera det bara. Om vi kan göra så där. Jag bara tänkte i det här dokumentet så finns det ju en sida här där så följande konton har hon använt sig av. Och det är du då, Marlene. Känner du igen de här kontorna? Tigermamma 23, Lejonmother 23. Ja, precis. Det är dina konton. Mm. Och det är de vi ser här också. Och följare, ja, kan du säga någonting om hur många följare du har och sådär? Stämmer det här? Det spelar inte så mycket roll. Om socialtjänsten hade följt socialtjänstens lagen så behövde det inte komma så här långt som det har kommit här på TikTok. Så den här måste ni se över, att det här behöver inte komma så långt som det har kommit nu. Om ni hade fått lite lagen. Ja, jag har förstått, absolut, jag har förstått den bakgrunden. Och jag tänker att du kommer få berätta mer om det sen. Men om vi bara tittar, stämmer det här antalet att du har så här många följare ungefär? Eller är det mer eller mindre? Jag vet inte, den där gamla konton, jag vet ingenting om dem eftersom det har stått lite från mig. Det kostade mig pengar att göra nya, så jag kommer inte ihåg dem. Ja. Och hur är det? Har du sådana här livesändningar som vi har pratat om? Det är min sista hopp på hjälp eftersom socialtjänsten har visat mig längre period att de har struntat i mig. Att de inte har hört på mig, inte hört på min son. Att de inte har hjälpt mig. Att de har avbokat tiderna hos psykiatrin med flit. För att jag skulle förlora vördnaden av min älskade pojke till förövaren. Som har gjort sexuella övergrepp på mitt barn. Ni har stressat livet på mig med flit. Så känns det. Ja, jag förstår att det är så det känns. Och men de här kontorna är dina då, och sen har du lagt ut då flera bilder jag visat upp här till exempel. Det stämmer att, eller är det du som har lagt ut det här, så att säga? Det är så att bara att komma hit till den här salen, det borde ni kännas över, för att det behövde inte komma så här långt som om ni hade tagit mig på allvar från början. Om ni har hört på min son om pedofili, om ni har tagit mig på allvar angående våldet jag fick gå igenom, så behövde vi inte komma så här långt som vi har kommit nu, att jag inte behövde förlora en dag, den dagen idag, av min tid för att prata. Det här känns för mig att det är så rättvist. Det här är så hemskt att jag behöver sitta här och titta på de människorna som deras... Du kommer få fortsätta alldeles strax, tänker jag. På ännu mer frågor från din försvarare, och då kommer du få berätta bakgrunden ännu mer. Jag har bara någon till fråga här, men det stämmer det som jag bläddrar igenom här. Det är du som har, så att säga, lagt ut det här och bland haft livesändningar. Är det så, eller? Tack vare dem har bristit. Tack vare er. Brist. Nej, men jag förstår, och jag tror inte det är förmodligen ingen alls som egentligen skulle vilja sitta här idag. Men jag tänker här på sidan 47 här till exempel, och det finns något mer, då finns det något utklipp här på Jessica, vart hon bor och sånt där, eller vem hon bor tillsammans med. Varför lägger du ut? Varför avbokade hon mina tider på psykiatrin där hon ringer mig? Och säger till mig att tiden blev avbokad innan de har stulit vördnaden från mig och efteråt. Så de har avbokat december månad, januari månad, februari månad innan ni har omhändertagit min son. Innan jag tänker att du får vända dig till rätten och prata. Så, ja, vad ska jag säga då? Ni gör mig illa. Ni straffar mitt liv till nästan döda mig, och jag måste ha ju rätt att kunna säga emot. Jag älskar min son, jag vill ha honom tillbaka.
Precis, jag förstår. Så du använder de här livesändningarna och lägger ut det här. Har du gjort på något andra sätt också? Har du klagat på besluten och sådär? Eller har du fått hjälp i den? Ja. Och då har du fått hjälp av din försvarare inom vårdnadsprocess och sådär? Allt om vårdnaden till exempel. Polisen är med, vårdnaden. Jag får in hjälp någonstans. Mm. Ja, nej men tack. Jag har ingen mer fråga. Ja, Annika Björk. Mm. Jag vill gärna, vi kan fortsätta där vi var nu. Du har anmält. Du berätta vad du har tagit för formella vägar om man säger innan de här bilderna läggs ut. Du nämnde polis till exempel. Precis. Det är en lång historia. Jag tackade jag för allting. Till exempel. Vi kan börja med polisen först. Att jag vände mig till polisen, då blev jag redan missnöjd där, för jag visste att de inte skulle hjälpa mig. Men jag trodde på Jessica när hon kom till mig och sa, vi ska hjälpa dig. Jag blev glad, jag packade min väska, jag följde med henne, jag blev nöjd. Och när var det här i tiden? 19 september. Det är när ni ska till Strandgården då? September månad 2022. Mm. 2022 då. Jag blev nöjd, jag trodde på henne. Och samma dag när vi kom fram till huset, då visste jag att det var någonting som var väldigt skumt där inne. Att mammorna var rädda, de hade rädda blickar. De bad mig om hjälp. Marlene, kan du vara snäll och hjälpa mig? Så eftersom jag är medlidande, jag vill hjälpa dem. Jag visste på en gång att ni hade placerat mig. En plats med våld, med flit, för att sen klaga på mig, hitta fel på mig. Du kan titta på din försvarare som ställer frågor. Jag tror att det är lättare faktiskt. Ja. Jag tänker innan, för 6 mars 2023 är ju brytpunkten här. Mm. Har du någon gång innan 6 mars kört livesändningar, lagt ut bilder? Eller när började du med de grejerna? Jag började, jag tror att det var april tror jag. Förra året alltså? Ja, så innan omhändertagandet, har du aldrig kört en livesändning? Jag visste inte att TikTok fanns, jag visste ingenting. Jag kände mig, jag trodde att jag skulle dö den tiden. För jag kände mig så här, vad ska jag göra nu? Vart ska jag vända mig till? Det finns ingen hjälp att få. Och vad gjorde jag? Vända mig till TikTok, där ni vill straffa mig. No. Vi kan stanna där också. Du säger att du kände att du skulle dö. Kan du beskriva från att när det ringer på dörren hur du mår i det här? Det går panik. Inte att beskriva med ord, men försök panik. Så gott det går. Mycket panik, mycket rädsla. Mycket rädsla och jag satt fast på mitt barn för att jag visste att ni har avisat mig under 3 månaders period att ni var inte det bästa för oss. Mm. Så hur skulle jag reagera om ni bryter mitt dörr kom in? De tänker att deras mående, jag mår inte bra, att mamma har gjort så, att mamma har hängt ut mig på TikTok. Tänker ni på min son? Tänker ni att min son bor med sådana där typ folk? Vänd dig till din försvarare, det är lättare då. Mm. Men för det är centralt, men 6 mars, hur mådde du, om vi säger den 5 mars, hur mådde du innan 6 mars och hur mådde du efter? Efter hade jag mycket smärta i min kropp. Mm. Blåmärken i hela min kropp, mycket smärta, särskilt i mina handled. Mm. Så den papper har ni, jag har skickat till er, eller? Så, men jag hittar inga ord på det, det är så hemskt, det är så fruktansvärt. Nej, det är klart, det tror alla förstår att det går inte att beskriva hur det känns att få sitt barn omhändertaget. Men jag tänker innan 6 mars, mådde du dåligt på något sätt psykiskt då eller kände stress eller någonting? Det är så att så kändes det så att de placerade mig i en våldsamt plats med flit för att stressa mig, så känns det. Eftersom jag har klagat till dem att det fanns våld i huset och de hörde inte mig. De struntade i det, särskilt Frida. Jag har pratat med henne, pojken har tagit sönder min sons näsa. Ja, men det är din uppfattning. Så
Det är din uppfattning, det tycker inte personalerna. Varför, snälla ni? Varför? Mm. Men sen efter, försämrades ditt mående mycket efter 6 mars? Vänta, sen efter utredningshemmet då mådde jag mer dåligt. Istället för att må bättre då mådde jag sämre. Och jag mådde sämre efter socialtjänsten bidrog till att barnets pappa fick egen vårdnad. Det var katastrof att tänka att en pedo kan få egen vårdnad. Är han bättre med, eller? Precis, för det har ju, stämmer det som Jessica berättar att 10 januari fick Markus den här interimistiska vårdnaden, som man säger. Precis, ja. Kan det stämma? Ja. Och förstod du vad det innebar då att socialtjänsten då inte får informera dig? Förstod du? Jag förstår absolut, men jag vill inte förstå också att han fick egen vårdnaden. Det beror på vad de har skrivit om mig. Och jag förstår du menar, så du förstod vad det innebar, men du menar att det är på grund av socialtjänsten som han fick vården? Att de absolut, har, det beror på vad det står i Strandgårdens information om mig. Där de skriver att barnet berättar om pedofili av sin pappa på ett inlärt sätt ifrån mamma. Så det är brott att hitta ljuga om en mamma. På så vis. Det borde ju, egentligen vi borde inte sitta här nu om lagen följs i Sverige, då borde de ju sitta i straff nu. För det ni har gjort mot mig, det är fel. Och då vänder du dig mot din försvarare? Mm. Det är fel. Ni har inte följt lagen. Precis. Men sen så kommer ju, sen går månaderna från december till och så 6 mars så händer det här. Och hur, om du försöker igen liksom, ditt mående, hur mycket påverkas det av det som hände 6 mars? Fruktansvärt. Jag trodde att jag skulle dö. Ja. Jag trodde att jag skulle dö. Mm. Det var värre än död, det var det. Mm. Min känsla, 4-8 veckor, 12 veckor, det var värre än död. Alltså, de förstår inte, för de har inte fått barnen tagna riktigt bort ifrån dem i våld. Det hade de inte gjort, så de vet inte hur det känns. Precis, för det var min fråga. Hur länge kände du så att du höll på att dö? Till och med nu. Det är fortfarande så? Ja, det är fortfarande nu. Ja. Jag älskar mitt barn. Det är min gåva. Det är min present. Jag vill ha min son tillbaka. Mm. Jag vill ha mitt barn tillbaka. Mm. Varför placerar ni, tycker ni att det här är bättre än min son? Är det här bättre än mitt barn? Är det här bättre än mig, eller? Straffar ni mig på grund av att jag pratar om er, eller hur? Är det här bättre än mig till min son? Känner du att det blir någonting bättre? Nu har det gått ett år. Nej, det blir värre. Ja. Det blir sämre bara. Mm. Jag fick veta att min son bor med stubborn i december. Mm. Så det här för mig är värre än död. Så det är vetskapen som du menar, där han bor, det har gjort att du mår ännu sämre? Det är värre, ja, precis. Det är värre än död. För jag hade hopp på att de hade placerat mitt barn med goda människor. Jag tänker så här, tänk om det är en jättebra familj. Välklädd, bra familj. Så det tänker om det så. Jag hade hopp, men att man kollar på stubborn så ser man det här. Det är fruktansvärt att så. Det är så hemskt. Hur låter ni att det ska ske med en 4-årig pojke? Hur är det nu? Du får ställa frågor, men de får inte svara under ditt förhör, men du får. Vem ligger bakom det här? Jag kan inte förstå att det är de som ligger bakom det här brottet som pågår. Och ni låter det ske. Alla låter det ske. Mm. Jag sa ju att vi skulle ta lunch 11.45 och nu har vi passerat den tiden. Så jag tänker att vi tar en lunchpaus, den blir på en timme, så vi återträffas då 12.45. Och sen har vi ju några vittnen kallade och vi kanske kommer att behöva styra dem något senare, men inte allt för lång tid. Men då fortsätter vi förhöret med dig efter lunchen.
Vi ska vara tillbaka här 12:15. 12:45. Då ropar vi på igen. Spelningen igen, och det är fortsatt förhör med Marlene Campos. Varsågod, det är Annika Björk som ställer frågor. Ja, tack. Ja, Marlene, vi var ju här kring boende kring 6 mars. Nu noterar inte jag exakt var vi var någonstans, men hur du mådde innan och hur du har mått efter omhändertagandet. Innan de tog min son så känns det att jag känner mig tryggt från alla håll. Mm. Både stress från psykiatrin, från socialtjänsten, från barnets pappa. Så det kändes från dag sett som min son klagade mycket på att han var rädd på att gå på dagis. Han var livsrädd att gå på dagis. Och han vädjade mig, mamma snälla, låt mig vara hemma. Jag vill inte gå till dagiset för att de är onda med mig. Och eftersom jag älskar min son, mitt ansvar är att skydda mitt barn. Och då behåller jag barnet 4 dagar hemma. Och det ledde till att de kom och tog min son. På grund av att jag behåller barnet hemma. Så de tog barnet på fel anledning, tycker jag. Mm. Men om vi pratar mer hur du har mått kring det här. För det är ju det som vi menar precis. Intressant. Och sen efter när de ryckte bort min son. Så för mig kändes det som att jag trodde att jag skulle dö. Jag rasade ner 10 kilo i vikt på 2 veckor. Så det kändes värre än död, kan jag säga. Det kändes värre än död, det känns värre än död. Att ni tycker att, jag vet inte vad de tycker, att de tycker att det är roligt, att jag tycker att det är roligt att det som händer med mig. För att ni fortsätter att behålla min son. Ni vet att det står under hela utredningens 3 månaders period. Så står det att mamma har alltid varit kärleksfull med sitt barn. Barnet känner sig trygg med sin mamma. Mamma är mån om barnet. Så varför då? Tar ni min son ändå? Varför? Mm. Och placerar honom i läskiga typer. Mm. Och sen var vi inne på det här vad du själv har vidtagit för åtgärder. Jag antar att då var inte jag med i bilden, men jag antar att det var ju en nej, det här, precis, det hade ju, det fanns ju ett LVU redan då, så det var inte, men vi släpper den delen. Vem tog du kontakt med någon efter det här omhändertagandet? Vilka kontakter tog du? Jag brukade ringa ganska mycket till Jessica. Mm. Och vädde om hennes hjälp i Frida också. Och frågade, snälla, min son ska fylla år nu, 20 mars. Snälla, låt mig ha kontakt med min son. Nej, du har ingen vårdnaden. Men du måste veta att jag inte har vårdnaden av mitt barn på grund av dem. På grund av vad det framkom från Strandgården. På grund av ni avbokade mina tider hos psykiatrin. Kan jag få lämna lite journalen? Vi kan göra det sen när förhöret är avslutat. Ja. Eller är det någonting du vill under förhöret? Jag menar lämna efter förhöret. Det går bra. Några blad till den här förhandlingen. Bevis på att det är ni som förbokade mina tider. Och ni skriver att det är jag som på grund av mamma motsätter att få vård så tar vi barnet. Så. Är det någonting som du känner att rätten behöver under förhöret eller kan vi ta det efter? Jag tänkte att de här kan de... Vad bilderna, det tror jag rätten har alla. Ja, vi har alla bilder, vad jag vet. Ja. Du har ju skickat in allting, så allt det som du har skickat in har vi. Mm. Ja, men då undrar jag, varför är min son är placerad på samma plats fortfarande? Fast ni har bilder på vart min son befinner sig. Jag kan läsa igenom det här sen och så lämnar vi eventuellt in. Men bilderna som sagt, de är inlämnade. Jag har fått dem från tingsrättens hand att de finns här. Men som sagt, då ringde du Frida och Jessica en del. Tog du några andra kontakter efter 6 mars?
Jag alltid kände att Jessica, om man skulle jämföra Jessica med Frida, som jag alltid tyckte att Jessica, det var jättebra att prata med. Hon har varit fint i, vi har haft en fin samspel med varandra, men ändå jag kan känna att hon i vissa delar brister. Men jag säger bara om man skulle jämföra dem, så tycker jag att Jessica har varit mycket, mycket bra att ha kontakt med. Så, men att kontakta Frida har varit faktiskt ganska obehaglig, eftersom de vet att de kom in i mitt liv för att jag hade kris. Jag hade en svår situation och jag tycker att hon skulle gå och lära sig hur man ska vara med den mamma som jag i min situation. Så... Och du riktar dig till Annika Björk när du pratar? Ja, det är det som jag tänkte säga. Precis, att du upplevde att socialtjänsten hade inte den här kunskapen att kunna möta en... möta dig i din situation? Nej, det hade de inte. Och då är frågan, när du då kände det både hos Jessica och Frida att du inte fick det, tog du några andra kontakter med myndigheter, privatpersoner, någonting? Jag har vänt mig till alla instanser som finns i Sverige. Om du nämner några av dem? Precis. Gruppsenheten mot korruptionen, justitieombudsmän, inspektion för vård och omsorg, diskrimineringsombudsmän, justitiekanslern, åklagarmyndigheter, kammarrätten, socialtjänsten, poliser och med mera. Och jag får ingen hjälp. Det känns att landet är helt... tjänsteman ansvarslösa. Så du tog väldigt mycket myndighetskontakter eller formella kontakter här efter? Jag tog inte bara en kontakt. Ja. Jag gjorde många anmälningar till samma instans. Jag överklagade beslut om polisanmälningar på tjänstefel. Och det ledde ingenstans. Det är så mycket jobb. Titta, ni tar min son från mig och sen erbjuder mig massor med jobb. Det jag inte får en enda år. Det enda som jag får är att jag blir sjuk av situationen. Du nämnde ju här innan lunchen också att så sa du att 6 mars då visste du inte vad TikTok var för någonting. Eller jag uppfattade att du var inte så aktiv på sociala medier överhuvudtaget. Hur kom det? För sen, det här är ju utlagt, det vi sitter här för idag, i slutet på mars. Hur hamnade du... Hur kom du fram till vägen till att det här lades ut? Hur menar du? Nej, för jag tänker för, om vi säger så, TikTok har sagt, men det här är ju, ja, det är väl en del, men sociala medier överhuvudtaget. Hur kom du till att du började använda sociala medier så mycket? Jag tänkte så här, det var 3:e barn som de hade tagit från mig. De andra hade tagit från mig. De andra barnen togs från mig och blev bara tyst och det hjälpte inte mig. Aldrig lämnade de tillbaka mina barn. Så tänkte jag så här, jag kan inte låta det ske en gång till. Jag måste göra någonting åt. Och då vände jag mig till Facebook och därifrån fick jag veta att det fanns TikTok. Så, precis, så att det, och de här, det är några år sedan, dina andra barn, de här togs då? 10 år. Ja. 10 år. Togs då. Så det har inte hjälpt mig att gråta hemma. Nej, så då tänkte du att nu måste jag göra på något annat sätt. Ja, precis. Ja. Och vad, ja, när du säger Facebook och TikTok och sådär, var i tiden är vi 7 mars, det är svårt att komma ihåg exakt, men när i tiden ungefär är det? Jag tror att jag började i april. Mars, april. April började jag med Almas media. Och var det då efter att du hade gjort alla de här, du nämnde diskrimineringsombudsmannen, justitiekanslern, precis, polis. Jag började ta kontakt med inspektions för vård och omsorg när jag satt i HVB-hemmet, eftersom jag klagade till socialtjänsten att det fanns våld i huset. Och då sa de till mig, nej, det tycker inte personal, det är din uppfattning. Och jag kände att det var så förnedrande att jag fick göra en polisanmälan på HVB-hemmet, en till Falun kommun och en till IVO.
Och där började problemet, Jehovahbehemmet. Där började de säga att mamma var en jättekärleksfull man. Tills att mamma blev dåligt. Så det är straff, härskarteknik. Mm. Men som sagt, du sa mars-april någonstans då, så började du lägga ut det här. Vad var ditt syfte med det? Man har ju pratat om hämnd från andra sidan här. Vad var ditt syfte? Vad ville du uppnå med att lägga ut de här? Jag ville uppnå att visa min frustration, min sorg att ha varit brottsoffer av ett system som inte fungerar. Men inte att hämna, inte att straffa. Jag skulle helst vilja att dessa kvinnor skulle må bra istället för att vi skulle hamna i den här situationen som vi är nu. Mm. Precis, för det du pratar om nu är ju viktigt, det här som du säger, om du gjorde det här för att få ut dina egna känslor eller om du gjorde det för att vara elak åt de här. Absolut inte. Som jag sagt, jag har tyckt om Jessica också. Jag tycker att vi hade bra kontakt, men hon har jag aldrig träffat. Mm. Jag har försökt, men det gick inte. Henne vet jag ingenting så mycket om, för vi träffade max tre gånger, tror jag det var. Så jag vet inte ingenting om dem. Inte så mycket, så varför skulle jag vilja hämnas på dem? Det jag vill visa är min sorg, vad mitt liv, vad jag har gått igenom. Mm. Och sen då de här, tog du bort de här bilderna sen? Eller jag är inte expert på sociala medier heller, eller försvinner det själv efterhand? De konton blev blockerad av någon annan. Mm. Och efter det så gjorde jag inte det någon mer, efter att de valde att göra en polisanmälan, så tyckte jag nej, jag ska låta deras bilder vara, jag ska låta dem vara, jag ska försöka göra på något annat sätt. Mm. Okej, okay, så att du tog inte bort bilden utan kontorna stängdes av? Ja, det gick inte att ta bort bild eftersom det var konton blev borta. Mm. Och när du, då var det antagligen TikTok eller de här själva som... Ja, de la ner kontorna. Fick du någon information då att det här pågår polisutredning eller varför kontorna togs bort? Nej, jag visste ingenting. Först de bara tog bort konto efter konto, Facebook-konto, TikTok-konto, en efter en. Så fort man sa någonting om socialtjänsten så hackade de alla mina telefoner och allt. Mm. Alla mina konton, så... Och då tänkte jag kanske det är bättre att försöka göra på annat sätt. Mm. Men när du lade ut det här, tänkte du någon gång att så här får man att göra eller man får inte göra? Eller hur kände du och tänkte när du satt och publicerade de här sakerna? Jag tänkte så här att innan jag gjorde det så läste jag på internet att man får lägga bilder på tjänstemän. Mm. Jag läste det på Google det efter. Mm. Så när du lade ut där så trodde du... Ja, jag trodde att det var någonting som... Eftersom det sägs ju, jag googlade idag också, så står det att man får lägga ut bild och information på anställda. Så står det. Mm. Det är bara att googla efter så ser man. Mm. Precis, och sen togs det här bort. Men sen har du, för det var ju åklagaren inne på, sen har du startat nya konton. Jag har nya konto. Jag har ju ingen annan utväg att vända mig på till massmedia eftersom alla instanser har visat mig att de fungerar inte. De följer inte lagen. Mm. Men när du har förstått, för idag har du förstått att man inte får lägga ut så här. Jag tänker inte lägga bilder på dem, men jag tänker fortsätta att prata om maktmissbruket för att försöka att hjälpa min son, försöka att rädda min sons liv. Jag ska försöka att rädda andra barn på sättet som jag kan, för att det som händer i landet det är så fel, så orättvist. Och jag önskade verkligen att det fanns mera människor som hade ett hjärta i kroppen. Och skulle tänka på små barn, på bebisar som rycks bort från deras föräldrar.
Men det här, de bilder och det som vi sitter här för idag, lades det ut vid ett tillfälle eller var det vid flera tillfällen? Jag kommer inte ihåg. Det var så länge sedan. Jag tror att det var ett år sedan. Ja, för du pratar mars-april, men har du lagt ut någonting i juni? Vi får väl höra det senare från vittnet här också. Jag har inte gjort någonting ännu mer. Det var ju bara i början. Bara i början, ganska nära omhändertagandet där. Ja, precis. Ja. Också att jag har märkt att jag har levt på panik de sista veckorna. Förra veckorna när de tog min son. Så jag kan säga att jag var ganska förstörd. Mm. Ganska förkrossad. Så ja, jag kan säga att jag tänker bättre nu än den tiden då. Precis, så att även om du mår dåligt, nu får du säga om jag förstår dig rätt här, att även om du fortfarande mår väldigt dåligt så var du, kan man säga att du var mer i chock vid det här tillfället? Ja, jo. Att idag, även om du känner och tycker likadant så skulle du inte lägga ut det idag, förstår jag rätt då? Ja, det känns att, ja precis. Mm, att du mår dåligt men det har ändrat sig lite måendet ändå. Mm. Mm. Jag tänkte den här händelsen med Frida då, det har du berättat för åklagaren här, men hade du, var det en slump att du träffade Frida den dagen eller var det? Jag hade ingen aning att jag skulle se dem, men när jag såg från den här avståndet så där, då såg jag att det var henne med en man. Och då frågade jag henne härifrån ungefär hur många meter där, 15 meter. Då frågade jag henne, vad är mitt barn? Varför har ni gjort det med mig? Varför trodde ni inte på mina ord? Jag erkänner att jag har frågat, att jag har haft hög ljud. Och de måste tåla någonting när de tar andras barn. De ska inte bara tänka, stackars mig. Jag mår så illa att hon har höjt rösten med mig. Det är stackars mig. Det är jag som är stackars. För att ni har försvunnit med min son. Ett år, mer än ett år nu. Och för att straffa mig, då hamnar min son med såna typer. Så. Men sen när ni gick iväg då, det svarade du kanske på dem, men skulle du åt samma håll som Frida? Eftersom Frida säger att du gick efter. Motsatsen, precis. Jag var dit och hon var mot mig. Mm. Och när jag frågade henne, då började hon springa på samma väg som jag. Ja, som du ändå skulle på då. Så ja, precis. Som jag skulle på. Så du gick, du förfrågade om du gick åt det hållet för att följa efter Frida eller om du skulle åt det hållet i alla fall? Du skulle gå åt det hållet? Så. Ja, det är väg hem. Ja. Från centrum till norrigt. Mm, okej, så Frida vände när hon fick se dig? Ja, det är hon som sprang från för mig. Det är, jag som, det är inte jag som sprang efter henne. Det är hon som sprang framför mig på vägen. Mm. Där jag var på vägen hem. Mm. Och sista frågan. Minns du, det är svårt att veta många månader efter, minns du exakt vilka ord du sa till Frida? Du sa att du frågade vad din son var. Vet du någonting mer? Exakt vad du frågade? Jag kom ihåg att jag frågade henne varför jag jobbade. Hon sa om de vore mafia. Mm. Det är eftersom de har ljugit om mig. De har inte hört. Nej, jag bad deras hjälp. Snälla, ta bort oss härifrån. Det är våld här. Det är inte lätt. Att bo tillsammans med en jättesvår autismpojke som jagar min son hela tiden. Och hotar min son. Jag ska döda dig, din alla. Jag ska döda dig hela tiden. Han slog min sons näsa så hård att det blev blå. Och det blödde. Och efter kom, utredarna och personalen kommer och säger att de har inte sett någonting. Nu pratar du om Strandgården eller? Ja, precis. Där säger jag att de ljuger rakt i mitt ansikte. Hur ska jag reagera på detta? Ska jag inte säga att ni, varför jobbar ni som ni vore mafia då? Mm. Ska jag inte kunna fråga? Ja, jag har inga fler frågor. Mm. Någon ytterligare fråga från åklagaren? Jag tänker bara att Marlene skulle få kommentera någon av de här bilderna som finns för undersökningsprotokollet. Så jag har någon fråga. För du pratar ju om maktmissbruk och maffia och kidnappa barn. Men jag tänker det här, jag ska se om jag hittar den här från vägen. Den kanske ligger här redan. Det här med pedofili bara, så att jag förstår riktigt vart det kom in. För det finns ju då dels på scen 52 så är det ju någon liten
bild här. Pedofiler inom rättsväsendet och någonting står det. Det är så att jag har en bok som heter VO. VO finns vid den. Där han berättar historien om att... ni får läsa boken och så vet ni vad det handlar om. Därför att jag pratar om det med pedofili. Och för det är ju samma sen då på sidan 55 så står det ju där. Där ringat in, eller gulmarkerat, samarbetade tillsammans för att ta bort vårdnaden på min son från mig och ge till en pedofil, fast jag bevis för detta, och sen ta oss på allvar och rädda mitt barn från våld och pedofiler händer. Jag bara tänker, vad syftar du på här? Vilka är pedofiler? Jag syftar på barnets pappa eftersom här står det här sexuella övergreppet. Det kan jag lämna hos domaren också. Så här står det där barnet berättar till utredare här. Och visst är det så att det är de här papperna som du har lämnat in? Jag tror inte. Har jag lämnat det här sexuella begreppet? Den där tror jag kanske inte. Den där tror jag inte att jag lämnat in. Eller hur? Utdrag ur journal från barnsamtal med utredare Lisa Envall. Kan jag få läsa den nu? Ja, och då tänker jag att då ska vi från om stängda dörrar, för det här är ett utredningsmaterial som inte har gjorts offentligt. Stämmer det? Alltså, jag bestrider i och för sig inte att det finns en sån anmälan som det hänvisas till nu då, eller vad det var för någonting. Så jag vet inte om den behöver dras. Men... För i sådana fall kan du lämna in den efter ditt förhör? Jag vill läsa den nu eftersom han ställde mig en fråga. Jag vill ha chansen att kunna svara på. Mm. Mm. Och jag är i och för sig nöjd med svaret. Jag bara vill bara veta vad du hänvisar till. Du vet att du vill svara. Jag tänker också om det är möjligt att det är viktigt för Malena att få... Den är inte jättelång så jag tror det. Nej, varsågod. Känner att de kommer till tals. Lisa och Michael sitter och pysslar i pusselrummet. Lisa säger till barnet att Lisa skulle vilja veta mer om det Michael berättade tidigare idag. Att pappa brukar visa snopen för honom. Barnet bekräftar att pappa visar snopen för honom och att han gjort det flera gånger. Lisa frågar vad pappa gör med snopen. Barnet Michael svarar att han rör på den. Lisa frågar vad som händer sen. Michael svarar inte. Lisa frågar vad Michael gör när pappa visar och tar på snopen. Michael svarar ingenting. Lisa frågar om pappa vill att Michael ska ta på pappas snopp. Michael svarar nej. Lisa frågar om pappa rör på Michaels snopp också. Michael svarar ja. Lisa säger att ibland behöver mamma och pappa ta på barns snoppar. Exempelvis när de duschar och behöver hjälp. Att tvätta sig. Lisa frågar om det är då som pappa tar på Michael. Han svarar nej. Och sen står lite längre ner. Och jag kan bara säga det att den här står i den aktbilagan du har lämnat in. Så vi har, tingsrätten har redan den och parten har tagit del av den. Så du vet om det bara. Varsågod. Vänta, ja. Bara en mening. Mm. Lisa frågar vidare om pappa gjort illa Michael någon gång så att han fått ont. Michael svarar ja. Lisa frågar om Michael och pappa gjort roliga saker tillsammans ibland. Och Michael tyckte att det varit roligt. Vänta. Lisa frågar på vilket sätt och gör exempel så som att slå knuffa håller hårt. Michael svarar att han inte vet hur. Lisa frågar om Michael är rädd för pappa. Michael svarar ja. Ja, och då tänker jag, och det är precis den handling som finns ingiven också. Som sagt, aktbilaga 53, sid 4. Precis, jag förstår att det här syftar på barnets far. Men jag bara tänker, ser du att de här målsägande på något sätt har någon... Då frågade den där med pedofili, att ni lämnade barnet i pedofilers händer. Då menar jag på grund av vad barnet har berättat till mig och till socialtjänsten om sexuella övergrepp. Det är det som jag menar, att de tog hjälp till att ta vårdnad från mig och ge till förövaren.
Sen skulle jag vilja fråga om sidan 53 också, bara så att jag förstår riktigt vad du menar. För då har vi en bild här då som jag visat upp. Den här, taking one more child, I coming be very rich. Vad menar du med det? Alltså att, varför skulle hon bli rik så att säga? Har du någon... Varför ljuger de? Varför hör de inte på mig när jag säger att det finns våld i ett HVB-hem? Där de placerar... Nej, men jag bara tänker, varför skulle hon bli rik på det, menar jag bara? Hur tänker du? Det vet de bäst. Oh, jag vet inte. Okej, okay, så du vet inte så att säga, utan det... Nej. Ja, nej, men tack. Jag har ingen mer fråga. Mm. Då är förhöret med dig slut. Då är det åklagaren som inleder. Det är vittnesmålet Fredrik Kempendal. Han har avlagt ed. Varsågod. Ja, tack så mycket. Då tänker jag att du kan börja berätta fritt först. Hur kopplas du in på det här ärendet och vad har du tagit fram med anledning av det och så vidare? Ja, jag jobbar ju som säkerhetssamordnare i Mora kommun. Vilket gör att jag jobbar med allt ifrån arbetsmiljöfrågor till brandskydd till egentligen allt som rör säkerhetsfrågor i kommunen. Jag har varit uppringd av kommunfullmäktiges andre vice ordförande som kontaktade mig att hon hade blivit uppringd av en person som hävdade att socialtjänsten hade kidnappat hennes barn. Och jag på det samtalet då kan jag inte göra så mycket, för det första så är det inte mitt område. Men eftersom det är en politiker som har blivit ombedd att ändra sin, eller försöka ändra det beslutet, så måste jag ju undersöka vad det är för någonting. Och då har jag egentligen bara ställt frågan till socialtjänstens chef, Anna Stålklo, om de upplever några problem av den här karaktären eller någonting som de kan dela med sig av till mig. Så jag kan se om det finns någon sanning eller någonting i det här. Och det var så jag egentligen kom i kontakt med det här ärendet och fick veta att det var två personer som har blivit utsatta för och uthängda på sociala medier framförallt. Mm. Ja, för jag har ju visat upp lite skriftlig bevisning här, någon genomgång med massa urklipp och sånt där. Är det du som har gjort det? Det är jag som har samlat in det, och det där hittade jag då när jag började undersöka och titta vad det är för någonting vi har att göra med överhuvudtaget. Och det är ju lite det för att bedöma en hotbild också mot kommunens anställda, om det finns eller inte finns. Och då börjar vi titta på vad det är de gör för någonting. Och det är en väldig massa information som ni ser i den där, så att säga. Och vad kan du säga om det då? Under vilken tid gjorde du den här insamlingen? Ja, jag började 1 mars i kommunen och det här kom ganska snabbt faktiskt. Så det är någon gång ifrån mitten av mars kanske, och sen så har jag ju följt det här ärendet eftersom det är ett pågående ärende där kontakt fortsätter att upptas, så att säga. Så det är ju ett, i min värld så är det ett levande ärende. Mm. Och som sagt, vi har ju sett lite bilder på det här så att säga, men jag förstår att det har varit lite live-sändningar och sånt också. Alltså, kan du berätta mer om det, utveckla vad du sett? Och vad... Ja, karaktären har ju ändrat från att först ha varit upplagda bilder med budskap och skrivna texter på bilderna där man hävdar det ena eller det andra. Hänger ut namn och bild och adresser. Egentligen så är det väl egentligen man skriver att de har kidnappat eller det har sålts barn och det är maffia och det är lite allt möjligt. Det är olika kopplingar. Men det här har också efter ett tag övergått till rena livesändningar. Det läggs inte upp så mycket mer på medier, utan det är mer livesändningar med i princip intervjuer och människor som ringer in och pratar i livesändning om det. Men budskapet är fortfarande detsamma. Att det handlar om att barnen har blivit kidnappade. De är placerade på både det ena och det andra ställena. Utan att gå in på detaljer kanske. Men det har varit, det är lite omöjligt. Det är svårt det är nya saker hela tiden också. Men det återkommande är att barnet har blivit kidnappat av maffian. Och det säljs och de säljer barn. Jag har ju gjort en koppling att det är en koppling till LVU-kampanjen egentligen, att man lockar in sig i den. Man lägger upp kopplingar till andra ärenden i LVU-kampanjen. Det är mycket
klipp, så fort det kommer ett klipp i vilken press som helst om LVU, så kommer en koppling till det. Så att det finns ju en tydlig koppling till att det är det man lutar sig på. Och jag tänkte fråga, nu ska se de här livesändningarna, på vilka plattformar har de sänds? TikTok är väl den som jag har följt främst. Men det finns även Facebook, där har det varit ingen livesändning, jag vet i alla fall, men det finns en koppling emellan dem. Så fort ett konto plockas bort, då finns det en ny koppling upp på det nya. Och det växer ju hela tiden. Det är många följare som är med där. Det är många som är med på livesändningarna. Det är ett par hundra personer till och från. Mm, ett par hundra på de här livesändningarna. Och jag har någon uppfattning om liksom hur stor eller liten har den här spridningen varit utav de här uppgifterna? Ja, en person som var med i den här sändningen har ju 60 000 följare själv i utlandet. Och i den intervjun så förekommer det ju det är som att det blir en intervju och sen så översätts det till arabiska, gissar jag att det är. Jag är inte expert på det, vill jag tillägga, men jag misstänker att det är det. Och sen så intervjuas det vidare och så översätts det. Så det är ju liksom för att sprida budskapet vidare. Så att jag menar, 60 000 följare där, så det är klart det sprids mycket. Och vi har ju även fått kontakter till oss med människor som är oroliga, som har sett de här inspelningarna, som är oroliga för våra medarbetare, men även oroliga för den åtalade, så att säga. Och det är ju, vi försöker följa upp det så mycket vi kan. Mm. Och vi har ju sett lite bilder då på målsägandena här. Har du hört, har de omnämnts i de här livesändningarna på något sätt som du minns att du hört? Eller? Ja, deras namn. I början så var det mycket Frida. Sen var det Jessica. Det är ju telefonsamtal som har lagts upp där de har pratat om de här frågorna. Och de har försökt besvara och hålla sig till ämnet så mycket det går. Men så fort de försöker svara så blir de egentligen överröstade. Vänta nu, vänta nu, vänta nu. Och så fortsätter hon med det budskap som hon vill ha ut. För att du får aldrig liksom deras version. Samma sak gäller egentligen med socialtjänstchefen då. Mm. Jag ska se vad det var mer för någonting jag funderade på. Mm. Vänta en sekund där. Eller har du något mer att tillägga som jag inte har frågat om jag säger så? Nej, det är väl egentligen att det jag bedömer det som att det är en stor spridning. Det är därför vi har valt att gå vidare med det. För att det är liksom orsaken skada på de här medarbetarna som vi har, som definitivt inte mår bra. Jag menar, du måste kunna utöva ditt yrke utan att bli uthängd för det du gör. Du gör en myndighetsutövning som är inte rolig i alla lägen, men ibland måste det göras. Då måste du också få ett skydd av verksamheten och kommunen. Och det är egentligen det handlar om. Du måste känna att du har någon som står bakom dig. Så. Mm. Ja, tack. Jag stannar här för att se mig. Annika Björk, varsågod. Ja, hej Fredrik. Hej. Du sa att du började 1 mars förra året på kommunen. Ja. Och att det här då kom ganska tidigt. Mm. Och då, för det vi sitter här idag, det är ju de här bilderna med, som du säger, bilder med påskrivna egna texter och sådär. Ja. Så din minnesbild då, är det att det är när ungefär förra året? Ja, jag skulle vilja säga att jag satt och tittade på det här. Kan det vara i mitten eller slutet på mars som det började, tror jag. Det är ju trots allt ett år sedan. Mm. Så att jag är osäker på datumet, men det var väldigt tidigt. Så att det... mm. Och hur länge låg allt där när du gick in och tittade första gången, eller kom det efterhand eller hur? Nej, det kom efterhand. Jag fick ju följa det här nästan på daglig basis, för att det kom mer och mer och mer. Det var liksom ingen stopp på det. Det var klipp efter klipp efter klipp, eller bild efter bild efter bild. Sen försvann det bilder. Och där vet jag att det också har... Det nämns att det är myndigheterna som plockar bort, men jag kan säga varken jag eller någon jag vet inom kommunen eller någonting har deltagit i att varken anmäla eller egentligen försöka ta bort någonting. Men det är liksom, det är fritt för folk att göra. Så det försvinner bilder och tillkommer bilder. Mm. Därav så valde jag att egentligen börja spara ner för att se att det här ligger ute, för att se också hur många det är som har sett de här videorna och bredden på spridningen, så att säga. Så det är ju någon som har suttit och tyckt att det är för mycket och anmält sakerna eftersom de försvinner.
Och när du säger klipp, vad menar du? Vad ligger det i begreppet klipp? Ja, oftast är det en loop. Jag kan inte den tekniska termen. Vad är det för någonting? Ja, det gör att ett klipp spelas om och om igen. Och det kan vara allt ifrån 5 sekunder till 1 minut långt. Och då är det samma klipp som går. Och så går det påspelat med ljudmeddelarna. Om live, alltså att någon pratar då? Eller vad är det i det här klippet? Är det här klippet så vill man ju helst ta ut ett budskap. Det kan ju vara så att man lägger in en bild. Vi kan ta ett exempel med Frida till exempel. Det läggs in en bild med henne och att hon har kidnappat mina barn. Och då har den loopat och så lägger man på någon musik som är jättedramatisk. Och så spelas den upp och så visar man den här bilden och så börjar det här om igen, klippet. Okej, så när du säger klipp eller loop, då är det i princip, ja, vi har ju sett de här bilderna, att man har en sån bild med musik till eller att man... Ja, precis. Ja, precis. Och sen så tar det om igen. Ja, så om och om igen. Och ja. Vissa av de här är så att säga 5 sekunder, andra kanske ja. 1 minut. Men så det är, när du säger klipp, det är inte så att de pratar eller någonting? Utan det är... Ibland så är det, och då är det telefonsamtal. Då kan klippet vara 1 minut och då är det telefonsamtal. Där man sitter och pratar i telefonsamtalet och får fram sin version. Mm. Så lägger man ut det. Så det är också ett formaklipp. Men som jag förstår dig då, att i början, för som sagt, det är ett pågående ärende, det är ganska prickigt år det här hållit på då, så var det, är det rätt uppfattat att i början var det mest de här bilderna och klippen och sen har det blivit livesändningar? Ja, då har jag övergått till livesändningar. Är det en tydlig brytpunkt där, att här är bilder och här är det livesändning? Eller? Jag skulle säga, nej, jag kan inte... svär exakt när det är, men efter sommaren skulle jag nog säga att det börjar, då minskar det i alla fall och har övergått mer i live. Jag tror det ska man väl inte göra kanske, men jag misstänker det för att kontorna kopplas bort hela tiden. Mm. Så, vilket de inte görs på samma sätt när du bara gör en livesändning. För livesändningen, den ligger ju inte kvar om det inte är så att man lägger upp den. Mm. Så att man har väl ändra metod kanske. Jag vet inte. Mm. Okej, men bilderna var i början? Eller? Bilderna var i början och de har legat fram till, ja, vissa bilder ligger ju fortfarande kvar. Okej, på? Ja, men på vissa av kontorna så har ju, de kom ju tillbaka, vissa av bilderna så att säga. Mm. De på Frida och de är inte kvar till exempel, de försvann ganska fort. Mm. Ja, jag har inga fler frågor. Då får du ställa via Annika Björk. Mm. Kan det finnas någon form av så här rättfärdig kritik? Alltså jag tänker att man har tagit det som ett hot. Men kan det vara så att han har reflekterat kring att all den här kritiken som har kommit från riksdag och regering och så, som från Malena och så, att det finns någon befogad kritik i som kommunen kanske skulle tänka, ja, det är någonting som det har gjort fel. Jag förstår vad du menar. Istället för hot. Kan. Jag kan förklara gången här bara, att jag är försvarare och Malin är ombud, så därför måste frågorna gå via mig ifall du undrar. Mm. Ja, men vi kan fråga så det här, ja, har du någon uppfattning hur många, om vi säger bildklipp under det här året, är det 10 eller 100 eller? Oj, jag skulle nog säga mer än 100, det är vad jag skulle tro, för det är väldigt mycket. Ja, och som jag uppfattar frågan här då, att är det... Har ni direkt, du ser någonting, känner ni direkt att nu är det hot, vi måste göra något åt det, eller tar man till sig och ser att ligger någonting i det här? Definitionen för hot är ju lite speciell där, utan vi har ju utgått helt och hållet efter de medarbetarnas upplevelser. Och jag lägger inte någon värde i det egentligen. Jag kan ju säga ganska hårdhudad som person, jobbar som säkerhetssamordnare, jag är van att se ganska mycket saker. Det jag upplever kanske inte är samma sak, utan det här är ju helt och hållet baserat på hur de här personerna har upplevt det. Okej, så din uppgift är inte att sitta och göra den bedömningen, utan du plockar ut det som du ser sticker av mot? Jag ser sånt som jag ser, så det här är på gränsen till antingen förtal, ärekränkning eller att man försöker påverka på annat sätt eller smutskasta en person eller liknande. Så det är mer, det är ju en gräns. Sen så är det ju i slutändan åklagaren och polisen som någonstans värderar informationen. Jag förstår rätt att du gör inte den bedömningen, utan du plockar ut där och skickar vidare och så får någon annan göra den bedömningen. Ja, framförallt så skulle jag säga att mängden i det här ärendet är ju också av vikt, så att säga. Mm. Eftersom att man maler på med en och samma budskap, om man säger så. Känner du att det var svaret? Det kan inte vara så att Malena inte har fått gensvar på sin kritik. Mm. Det kanske är därför hon fortsätter. Man har inte tänkt den tanken. Jag tänker att Annika Björk omformulera frågan. Det blir lite samma fråga där. Men som jag förstod dig då på frågan här om kommunen
ta det här till sig, feedbacken eller vad man ska säga, och fundera att kunde vi gjort något annorlunda. Men som jag förstår dig då, så det är inte ditt bord då, eller? Nej, det är inte mitt jobb. Jag sätter mig inte in i ärendet på det sättet. Jag hanterar det här ärendet som ett inkommet, ja, hot, påhopp mot vår personal. Mm. Och det är därefter jag gör min bedömning. Jag har ingenting med ärendet i sig att göra. Sen vet jag vad tågordningen är. Sen har jag följt med och tittat såklart på livesändning, så jag vet ju vad det är de är oense om. Mm. Så absolut, men jag försöker ju inte lägga något värde i det. Jag kan ha full förståelse för frustrationen, att man liksom är uppgiven och allting, men jag måste ju vara lite riktad på vad är mitt uppdrag i det här, och det här handlar ju om att hantera våran personal i det stora hela. Så det är egentligen min vinkling, är ju bara att se framförallt hotnivån, om den går åt något håll. Och eftersom jag sitter utifrån, så kan jag ju med ganska liksom bra bild säga att nej, antingen så är det, ja, det här är obehagligt, eller det här är mindre bra eller dåligt, så att säga. Och det är väl det. Men ska tolka det som att du går inte in, för jag antar att du sitter med andra grejer här också i ditt jobb, att du går inte in och gör någon egen värdering av olika ärenden, utan du plockar ut saker. Du ser. Jag får ju ärendet till mig, så att säga. Det är ju cheferna som kopplar in mig, eftersom det är de som har arbetsmiljöansvaret ytterst för sina medarbetare. Mm. Jag är ju en stödfunktion för cheferna och våran personal, och hjälper dem med, till exempel, de ska inte behöva sitta och titta på vad som sägs om dem eller händer om dem. Där kan jag ta över och titta och se vad är det som händer. Så jag är egentligen övertaget för att titta om det hotnivån går åt det ena eller andra hållet, eftersom de känner sig hotade. Jag kan ju ställa den frågan utväg från din då, om du skulle se någonting som du uppfattar att det här är ju faktiskt konstruktiv kritik, lämnar du sånt också vidare, eller är det bara sånt? För jag antar att det är det som Malin är ute efter här, att jag ska försöka översätta här, att om det skulle komma fram någonting som du ser att det här är snyggt skrivet, det är konstruktiv kritik mot socialtjänsten, skulle du då lämna det vidare, eller är din uppgift bara att vara någon form av polis, eller vad man ska säga? Alltså, det är ju inte min uppgift att gå in i ett ärende, verkligen inte, oavsett om det är rätt eller fel. Jag bedömer endast själva antingen hotbilden eller överträdelsen, eller i det här fallet när de blir uthängda med namn och adresser och grejer. Det är egentligen det jag fokuserar på. Sen följer jag av det egentligen intresse, kommer bilden öka eller minska? Mm. Men jag har ju också faktiskt, det jag har fört vidare till socialtjänsten, det är att jag är orolig för Marlens mående däremot. Det har jag gjort. För att jag tycker någonstans att hon mår ju dåligt. Vi vill ju inte att hon ska hamna i situationer där hon mår ännu sämre. Men det gör jag som medmänniska på något sätt också. Ser jag att en människa mår dåligt och riskerar att fara illa, då måste jag ju säga att jag undrar om hon verkligen mår bra. Men jag vet ju inte vad det ligger bakom mer än det här. Och det kan jag föra vidare att jag gör, och det har jag gjort. Mm. Vad har socialtjänsten då gjort när du har fört det vidare? Ja, jag kan ställa den frågan. Så har du, när du då för vidare, får du någon feedback tillbaka, eller är det en envägskommunikation så att om du... Det är envägskommunikation, för jag har ingenting att göra med hennes, vad som händer med henne privat. Så det här är mer en oros. Jag vill bli av med den, att jag har sagt till. Sen vad de kan och inte kan göra, det kan inte jag gå in på. Det är ju sekretess mellan dem. Jag tänker mer alla bilder och sådär. Får du någon återkoppling, eller är ditt jobb att skicka de här, meddela att nu har jag sett de här bilderna, de här klippen? Jag har ju haft avstämningar med framförallt med Eva som är chef, för att leverera egentligen en lägesbild, så här ser det ut just nu. Och det är oftast väldigt korta avstämningar, om det inte har hänt någonting väldigt speciellt. Och det är så här, ja, när det kommer de här bilderna, när det kommer de. Men jag vet ju att det går ju också i vågor. Jag har ju också funnits med, eller mitt namn har funnits med på de här bilderna och i sändningar. Mm. Och i kommentarsfälten att jag... Ja, jag vet inte om jag hade spionerat eller någonting annat. Hade gjort. Och det är ju som det är. Mm. Men upplevde han det som hot då? Eller varför har inte han lämnat in sina bilder? Ja, och jag tänkte, i vittnet ställer man ju inga sådana frågor. Nej, tror att det blir svårt att få. Där går gränsen. Ja. Ytterligare fråga från åklagaren. Varsågod. Ja, jag tänkte bara om du skulle kort också. Har du sett om det har blivit några konsekvenser för målsägandena här idag? Är det någonting du känner till?
Ja, jag vet ju att båda två har mått väldigt dåligt. Vilka båda menar du? Ja, då menar jag framförallt Frida och tappar helt och hållet. Jessica har ju mått dåligt. Jag upplever Jessica som lite mer hård. Klarar mycket. Mer än vad jag någonsin kanske skulle tycka är acceptabelt i sitt yrkesutövande. Men ja, de har lidit av det, definitivt. Mm. Hur är det med Eva? Har du varit någon kontakt med henne? Hur hon har påverkat det? Ja, Eva, hon är ju givetvis påverkad också av det. Men jag vet att vi har haft våra samtal om att jag kanske tycker också att jag börjar få en bild av att de får ta ganska mycket i sitt yrke som kanske inte är okej, om man tittar på till lagens mening då, om man säger så. Så bara för att man är hårdhudad betyder det inte att det är okej. Mm. Och sen så tänkte jag bara fråga, det pratade lite om bilder och livesändningar, men finns det någon bild eller någonting som du, vad är det som har fått störst spridning som du vet om? Eller så här, visningar till exempel? Ja. Ja, de som får mest klipp och tittningar, det är ju de som är kopplingar till LVU eller någonting annat. Då är det flera tusen som tittar på dem. Mm. Ja, jag ser ditt förhör som du nämnt på något ställe. Som mest har jag sett att hon har haft 3000 visningar på sidan 21. Ja, precis. Men det har nog blivit mer efter det. Så det är andra klipp som går om det. Okej, okay, så det är idag. Inte den mesta? Så, nej, inte idag. Okej, okay, tack. Ingen mer fråga. Mm. Ja, då är förhören med dig slut. Vi ska stänga av ljud och bild och då är förhöret igång och vi ska höra vittnet Anna Stålklo. Det är åberopat av åklagaren. Det är åklagaren som inleder. Varsågod. Ja, tack. Då tänkte jag att du först kan berätta lite grann vad du jobbar med och hur du har kommit i kontakt med det här ärendet och vad du känner till om det. Jag jobbar som socialchef i Mora kommun, eller förvaltningschef. Och jag har kommit i kontakt med det här via alltså individ- och familjeomsorgen, IFO, och socialsekreterare. Där jag först fått kännedom om att det har uppstått mycket frågor som vi har försökt besvara på olika sätt. Mm. Ja, kan du redogöra lite grann mer för det? Vad känner du till om Marlene och vad var det som initierade ärendet? Och så där? Nej, men det jag känner till är ju det som är kopplat till det hon själv också har berättat för mig kring sitt barn, att hon inte har haft vårdnaden och har hört av sig till oss med olika typer av frågor. Och då ringt ett antal personer väldigt, väldigt många gånger med samma frågor och även med information eller med uttryck kring att vi tar barn på socialtjänsten, att vi är i maffian och i maskopi med andra, även med polis, med åklagare, med alla myndigheter. Det är på det viset jag har kommit i kontakt. Mm. Kan du fortsätta försöka utveckla lite grann? För det här målet rör ju då brott mot de här tre målsägandena. Mm. Vad har du fått till om det? Det var nog i våras som jag fick till mig information om att socialsekreterarna på IFO vid olika tillfällen kände sig trakasserade, förföljda och att de hade svårt att, fast de svarade på frågor, så upprepades det här då. Och att det kom till min kännedom att de hade också blivit utlagda med bilder med barnbarn och familjemedlemmar, med adresser var de bor. Att de var socialsekreterare, att de medvetet tar barn och att den informationen kom till mig. Mm. Kan du säga någonting om hur har det påverkat? För det är ju tre målsägande som sitter här idag då, Frida, Jessica och Eva. Har du en uppfattning om hur det har påverkat dem och vad är det de? Vad har figurerat om dem som du känner till? Ja, men det har ju påverkat dem på det viset att de går ju och gör sitt arbete och följer den liksom lagstiftning som vi har. Och här har de ju blivit utsatt till viss del för alltså, någon form av hot och att om inte ni lämnar tillbaka mitt barn så då har de här bilderna kommit ut. Och det tänker jag har påverkat dem personligen och även deras familjemedlemmar och närstående. Och en osäkerhet att också veta då
kommer någon söka upp mig när man vet vart jag bor när jag har det här arbetet? Så en rädsla och starkt obehag kopplat till det också. Mm. Har du varit i kontakt med alla tre personligen här på något sätt? Eller? Jag har i olika sammanhang, men mest med Eva. Mm. Mm. Kan du berätta lite grann om det, vad Eva har berättat för dig då, hur hon var? Ja, då när jag och Eva hade kontakt här under våren, då berättade jag också Eva om ett stort antal missade telefonsamtal, minst upp till kanske 30 om dagen. Och i perioder ännu mer vissa dagar med väldigt mycket missade samtal. Och där tillkommande information från även Eva kunde berätta för mig att hon har, att vänner till henne hade kunnat sagt, nu har vi sett det här och det här på TikTok, har lagts ut film, vet du om det? Det läggs ut filmer om dig eller bilder, att ni är inspelade. Det har ju också berättat Eva för mig. Har du sett några av de här bilderna och inspelningarna? Jag har inte tittat på dem själv, nej. Jag har fått någon skärmdump på någon bild bara, så att jag har förstått vad det har handlat om. Mm. Och jag tänker också, när du pratar med Eva, har det bara varit kontakter i jobbet eller har det varit utanför jobbet också som hon har blivit kontaktad? Vid ett tillfälle så var det efter arbetet att hon blev upptagen på sin privata telefon. Mm. Och sen så kom Fredrik in i bilden då, säkerhetssamordnaren här. Är det någonting du har varit med i den processen, eller hur? Ja, jag har också varit i kontakt med Fredrik för att försöka få lite råd och fundera hur vi ska hantera det. Också utifrån en stor oro för socialsekreterare och Eva i det här. Om man går och känner sig att man är hotad på sitt arbete. Och när det spreds så mycket information om dem som personer och även om socialtjänsten som känns väldigt missvisande. Har du varit i kontakt med Marlene själv? Det har jag. Hur mycket har ni haft kontakt? Vi har också haft ganska mycket kontakt. Hon har sökt mig också, som alla andra. Och i några perioder så bestämde vi att vi skulle, att jag kontaktade henne en gång i veckan för att svara på frågor och så. Dels för att hon skulle ha en kontakt med socialtjänsten och att inte behöva ringa till alla, men att hon också skulle veta då vem hon skulle vända sig till. Så det hade vi en period efter sommaren fram till ungefär mitten av september, oktober. Då avbröt jag den telefonkontakten med ett brev med information. Okej. Och vad var anledningen till det i korthet? Det var anledningen till att dels hade vi informerat henne om hur hon skulle kunna gå tillväga, för det är domstolsbeslut kopplade till de här besluten som är tagna, och försökt lotsa henne till rätt ställe vad hon skulle kunna göra. Hon efterfrågar ju möten med mig och att vi ska lösa den här situationen med hennes barn. Och jag har hänvisat till den lagstiftning som finns, att vi kan inte ha den typen av dialoger. Men försökt lotsa henne rätt. Vid ett tillfälle när jag ringer upp henne så är det också en främmande person med i rummet som inte vill uppge vem hen är. Och då tyckte jag också att det blev lite obehagligt, för jag var ju också medveten om att jag var inspelad varje gång. Men då sa den här främmande personen i samband med telefonsamtalet att om inte ni vidtar några andra åtgärder till imorgon så kommer det här, det kommer hända saker eftersom ni är med i maffian och ni följer inte lagen. Så efter det då avbröt jag telefonkontakten med Malena och skrev ett brev att nu behöver det gå tillväga på det här viset och gå via domstol och överklaga de beslut som är. Vi har ingenting mer att tillägga. Mm. Så om jag förstår det rätt, har hon fått information om vilka vägar som finns för henne vid flera tillfällen att klaga på de här besluten? Och så. Både skriftligt och muntligt. Ja. Ja, tack, Inge, min fråga. Mm. Annika Björk. Ja, tack. Hej, Anna. Ja, du berättat att du har haft kontakt med Marlene, men som jag förstår, är det enbart eller mestadels efter omhändertagandet av sonen, eller har du haft kontakt med henne innan? Det är efter. Ingenting innan. Hur mycket kan du om hennes ärende, det som har lett fram till omhändertagandet? Jag har ju inte tagit del av alla detaljer, utan bara alltså, övergripande kring att ett beslut om vårdnad, att hon inte har vårdnaden längre, det har jag kännedom om. Mm. Jag tänker, du, i inledningen av ditt förhör så sa du att hur socialsekreterare kände sig kring saker. Och då tänker jag, för vad man känner är ju inte alltid samma sak vad som faktiskt har hänt. Så det är en fråga där, hur, när socialsekreterare sa att de kände sig förföljda.
Satte du det då in någonting i ärendet för att försöka förstå Malenes situation och se vad som faktiskt har hänt? Ja, jag har ju hört mig för och frågat vilka beslut är fattade och när i så fall och vad händer nu? Vad kan vi göra för att informera Malena om rätt saker så att hon inte heller känner sig vilsen i vem hos oss hon skulle prata med och för att vi skulle kunna planera vem ska informera och ringa och ha kontakt. Precis, för det är också därför, för du nämnde det också att beslut som är fattade utifrån aktuell lagstiftning och så är det ju. Samtidigt så kan man ju fatta beslut och framföra dem och på olika sätt. Och det står ju i flera platser också i era, både grundlag och socialtjänstlag och era handböcker, LVU, och så här att man ska, ja, men att man ska göra så lite skada som möjligt på den enskilde och bemöta att det ska vara så bra relation som möjligt. Egentligen sunt förnuft nedskrivet. Har du satt in någonting där i efterhand hur kommunikation har skett kring, även om beslutet i sig är lagliga, hur de har kommunicerats, hur man har du satt in någonting i det? Jag har nog inte kanske i detalj det du frågar, men vi har ju också försökt eller informerade Marianne om att vända till familjerätten för att få mer utförlig information om de här sakerna och hur man kan gå tillväga. Så det vet jag att vi har gjort utifrån de beslut som är fattade. Familjerätten, har de någonting med omhändertagandet att göra? Inte det? Nej, inte omhändertagandet utan om vårdnaden, att de behövde gå den vägen. Mm. För det, ja, jag tänker mer här, ja, omhändertagandet av sonen som skedde 6 mars. Om du där har pratat med framförallt Frida och Jessica kring vilken kommunikation, alltså hur... Nej, inte i detalj kring hur det har gått till, det har jag inte. Nej, utan ditt arbete har varit mer framåtsyftande så, att vad kan Malena göra nu, vad kan vi göra? Att ja. Inte någonting, du har inte sett bakåt eller liksom försökt analysera, att har vi gjort något fel eller så? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Får fråga vad orsaken där, att, eller överlag kanske med ert arbete, brukar ni analysera eller rannsaka er själva, att har vi kunnat gjort bättre i det här ärendet eller så? Ja, men det tänker jag att vi gör kontinuerligt i kvalitetsarbete. Och här har jag ju litat på att de beslut som är fattade är fattade utifrån den delegation och lagstiftning som vi har. Mm. För jag tänker ju att Malena sträckte till mig ett papper, det är ingivet också vet jag. Du skrev ju här, du ringde henne en gång i veckan som jag förstod det, under ganska lång tid. Och 4 oktober har du skrivit. Det är inte lång tid, 2 gånger. Vänta, nu är det ett vittnesförhör, det är bara vittnen som ska prata på frågor. Det här är jag ganska säker på, ingivet i tingsrätten 2023-10-04. Du skriver, hej, jag ringde dig på tisdagar enligt överenskommelse. I tisdags informerade jag om att jag i läget kommer ringa och så vidare. Men har du haft något syfte med de här samtalen eller har det enbart varit... Alltså, har du informerat eller var det mest att Malena har fått ställa frågor till dig? Hon har fått ställa frågor och jag har försökt informera och ge den information vi har kunnat. Hur hon kan gå tillväga och hur hon har kunnat få hjälp på olika sätt. Jag har också frågat henne själv, vad behöver du för stöd? Vad skulle du behöva mer för hjälp? Och gett en information om att hon både kan vända sig till sin handläggare hon har på vuxensidan. För det berättade hon för mig att hon hade. Hon har också berättat för mig att hon hade en kontakt med psykiatrin. Så där har jag också uppmanat henne att söka hjälp om hon har känt att hon har behövt det. Mm. Och sen har jag fått mycket frågor om själva frågan om vårdnaden i sig. Mm. Det är det jag har fått mest frågor om. Och det är därför jag också hänvisat henne till familjerätten. Mm. Fick kontakt med chefen där då. Mm. Ja, jag hänger för Malena, du. Jag hör med Malena. Någonting du vill med dig vill att jag ska fråga. Men hon ljuger ju. Säger så här att vi har haft kontakt. Vi ska inte ha en recension, utan nu är det någon fråga. Ja, hon säger att vi har haft kontakt under tisdagar väldigt lång tid. Det är lång nu, det stämmer inte. Att hon har hjälpt mig, har erbjudit mig hjälp efteråt. Det enda hon säger att jag ska vända mig till psykiatrin enligt domstolen. Det är ingen hjälp, det är hjälp från socialtjänsten som jag ville ha. Mm. Som arbetar med min son, ser mitt barn, pratar med min son. Mm. Ja, jag ställer den frågan då. Du hörde ju frågan, men så att jag ställer den här. Att Malena upplever att hon har bara blivit tillsagd att gå till psykiatrin i princip, att hon är väl hjälp från socialtjänsten. Är det din upplevelse av? Nej, jag har inte samma bild
Och telefonkontakten, det stämmer ju om man tänker lång tid, att det skulle vara under flera månader. Så var det inte, utan det här var efter sommaren och en period fram till oktober. Ja, yes, okay, ja. Då är det jag som missförstod. Ja, för det sa inte jag, tror jag. Nej, och, nej. Och det förstod nog jag fel också, för ja. Att 4 oktober, då har ni inte haft kontakt sedan mars, utan då är det två månader eller någonting. Sen har jag pratat ett antal gånger med Malin i telefon ja. Efter oktober ja. Också. Men det här organiserade pågick ja, under två månader. Ja, det pågick månader, då. Ja. Jag kan säga någonting. Nej, nu räcker det. Mm. Ja, utan det är så att Annika Björk, du måste ställa frågor ja. Till vittnet. Ja. Och det är så, det får inte förekomma liksom en massa sidofrågor nu, tänker jag, som inte vittnet har en skyldighet att svara på. Vi får konstatera att ni har olika upplevelser av de här samtalen, helt enkelt. Ja. Men Malin, är det någon mer konkret fråga som jag, inte diskussion, utan fråga som du vill att jag ställer? Precis, det är att jag skulle precis fråga då, av brott hon sa att jag glömde. Mm. Så... vad var det för fråga då? Jag kommer inte ihåg, men jag har inte fått bra hjälp, det tycker jag inte. Vad är det för hjälp som de kan erbjuda mig nu? Eftersom hon säger att det... Det tror jag är en fråga vi får ta utanför rättegången. Det kan, den kontakten kan jag hjälpa dig att ta med socialtjänsten efter, men det får bli utanför rättegången, tror jag. För det här är ju det som har hänt. Inte... Det blir ju ingen hjälp. Ja. Ingen ytterligare fråga till vittnet, åklagaren? Nej, då är vittnesförhör inspelning och då är vittnesförhör med Thomas Fridén som avlagt ed. Varsågod. Det är åklagaren som inleder. Ja, tack. Då tänkte jag att du själv fritt skulle få berätta om den här händelsen den 5 augusti, var väl förra året? Just det. Vad var det som hände? Jo, jag och Frida var ute och promenerade, skulle gå ut och äta middag. Så vi gick ner vid Mora strand eller vid Saxviken här. Och skulle då gå över vägen. Och precis när vi ska till att göra det, eller korsa järnvägen och gå över vägen, så mötte vi en kvinna. Och Frida tar tag i mig och säger att nu ska vi nog vända om, för det är någon jag känner igen. Och precis då så börjar hon skrika åt oss och skriker: Frida Rydenfalk, du har kidnappat mitt barn. Och så jag och Frida vänder oss om raskt och börjar gå därifrån. Och fortsätter gå längs med vattnet eller längs med järnvägen bort från henne då. Men hör att hon fortsätter skrika flera gånger: Frida Rydenfalk har kidnappat mitt barn. Och när vi går där så är det sommar och ganska mycket turister och så där nere på längs med kajen, som börjar vända sig om mot oss och undrar vad det är som för sig går, för det är en ganska allvarlig anklagelse då. Så vi fortsätter gå längs med rälsen och jag vänder mig om och ser att hon kommer efter med en vagn som hon går med, en barnvagn. Med någon lapp i, han inte läsa vad det stod på den. Så vi går väl vidare där och sen så pratar vi och säger att ja, men här borta är någon sån här järnvägsövergång. Här kanske vi kan gå över, så kanske inte hon kan följa efter eftersom att hon har en barnvagn. För vi hör ju att hon hela tiden ropar och kommer efter oss och... Alla vi möter vänder blickarna mot henne då, som är bakom oss och kollar på oss och undrar om det är någonting som har hänt här. Liksom. Så, ja. Vi går över järnvägen där och sen vänder vi inte om mer utan hör bara att hon fortsätter ropa på oss. Och vi fortsätter in mot stan då, för att försöka undvika henne så gott det går. Mm. Och har en uppfattning om hur länge det pågår från det att ni möter och hör första ropet till det att ni lämnar henne bakom er till sist, så att säga, och försvinner? Eller hur länge hör ni henne? Alltså, jag hör väl henne tills vi går förbi Mora hotell. Då. Jag vet inte hur många minuter det tar att gå därifrån. Det är väl några minuter. Sen så slutar vi väl höra rösterna till slut när vi går in mellan husen här uppe. Mm. Ja, precis här intill. Och kan du beskriva vad det är, på vilket sätt var det... Det var höjd röst, förstår jag, att det hördes. Ja, men hon skrek allt hon hade. Alltså, okay. Det var höga skrik? Absolut, det var det. Ja. Minns du om hon sa någonting annat? Du sa kidnappat mitt barn. Är det något annat? Nej, jag hörde min sambos namn då, med för- och efternamn. Ja. Det var väl... Mm. Och hur reagerade Frida på det här? Jag blev ju väldigt orolig. Alltså, vi hade sett fram emot att kunna ha en lugn kväll här och utan barn som inte har så himla ofta, så då är det där lite, det förstör ju kvällen såklart liksom, och lugnet där och påverkar då
henne jättemycket. Och sen sa du att det var turister, och sen nu minns jag inte, det var ju någon restaurang där som ni gick förbi, eller var, hur såg det ut med folk, och en uppfattning? Var det välbesökta restauranger eller var det? Ja, just restauranger vet jag inte, men jag vet att det var mycket folk ute i parken och parkområdet där nere, och nere vid kajen och sådär. Ja, eftersom att det var, jag reagerade på att de som vände sig mot oss och undrade vad det var som för sig gick liksom. Om det var någon sanning i de här påståenden eller hur det var. Och det är ju den här punkten, och sen så finns det ju lite grann som gäller saker på nätet också som du kanske känner till. Jag bara tänker, kan du bara generellt beskriva lite kort, hur har det här påverkat Frida på något sätt? Ja, väldigt mycket. Alltså hon har mått dåligt här under hösten. Vi försöker väl båda undvika att ta med jobbet hem så mycket, men det är inte så lätt när någon hoppar på en på det där sättet då, även liksom på nätet och sådana påhopp. Och även nu då när vi hade en av få lediga gånger som man kanske behöver få ladda om för att kunna fortsätta med sitt jobb, så kommer det sådana här påhopp som egentligen har skett under arbetsgivaren. Ja. Så det påverkar en massa såklart. Sämre återhämtning och så. Och allmänt tröttare hemma liksom. Jag tänker apropå det som ropades, så har ju Marlene själv idag nu, skriver inte upp exakt, men det har nämnts någonting om maffia, tror jag, på något sätt. Det var inget du hörde eller la märke till? Nej, det hörde jag inte. Nej, utan kidnappat, det var det du hörde, och så namn och så. Ja, och det var det som fastnade då. Ja, tack. Annika Björk, varsågod. Ja, hej Thomas. Hej. Ja, jag skulle fråga, men du ställde åklagaren om frågorna, hur lång tid, några minuter tror du att Marlene gick efter er? Ja. Och har du någon uppfattning hur pratade hon hela tiden, eller var det stötvis att det kom någon kommentar ibland eller? Nej, jag hörde något skrik hela tiden, eftersom att jag behövde inte ens vända mig om för att höra att de fortfarande förföljde oss. Och men det var, ja, det lät större delen av tiden, de här minuterna. Absolut. Och det tystnade inte, även om jag kom utanför synhåll så fortsatte skriken. Var det mot Frida hela tiden, eller kan hon ha ropat andra saker, eller var du koncentrerad på det helt enkelt? Ja, i början hörde jag i alla fall att det var riktat mot Frida, på slutet vet jag inte riktigt. Då hörde jag inte exakt vad det var. Nej, jag har inga fler frågor. Ja. Åklagaren? Ja, jag har någon bara. Du sa förföljde oss, och jag tänkte bara kolla hur tog ni er därifrån så att säga? Ni försökte ju lämna Marlene. Kom hon bakom er alltså då, eller? Ja, exakt. Ja. På samma cykelväg som går där längs med. Och jag undrar, var det normal promenadtakt, eller hur var eran gång så att säga? Hur var eran? Ja, våran var väldigt rask. Vi ville inte springa på. Ja, av någon anledning sprang vi inte. Vi gick väldigt raskt i alla fall, så fort vi kunde gå. Det är till oss ännu mer uppmärksamhet kanske. Jag vet inte. Nej, men jag förstår. Och någon uppfattning om Marlene där, var såg du hennes gång? Ja, men det var nog också raskt, tror jag. Uppfattade jag det som. Ja, tack. Ja, då är förhöret med dig slut.